Hallå Thomas. Tjena Anders. Idag är det torsdag, vad har hänt i natt? Jag vet inte, vid något åtta kanske? Ja, RTM va, eller hur? Och ja, nycklar och grejer. Absolut. För MSDN kom ut. Yes. Så att den riktiga för volymlicens kommer idag. Idag, ah okej. Okay. Men då har ni suttit och tankat lite i natt alltså? Ja, vi kikar lite på det. Okej. Ja, vad coolt. Så att, och du har alltså lagt upp det här i vårat Enfonet. Det kan hända att jag har gjort. Ja, precis. Någonstans. Det säger vi inte officiellt, men nej, på någon distributionspunkt. Precis. Och sen så om man då går in och kikar lite grann i till exempel Service Point, så är det faktiskt möjligt att beställa Windows 8 en sån installation. Så att, vi har noterat att det finns där av en händelse. Hur kan det se ut? Få se kompis. Ja, som en god tv-kock har vi förberett det lite. Man markerar sin dator. Trycker på installera om dator. Lite segt idag. Det är kanske för att... Är det många som beställer det just nu, tror jag? Det kanske är det, ja. Ja. Men du har en schysst PC där. Och här så råkar det finnas. Ja, ah, vad coolt. Så kör du OK-knappen nu så kommer den göra en PXE-boot och fixa den här maskinen helt enkelt. Så att... Jajamän. Då ska man kanske lyfta ett varningens finger också att det blir ingen backup eller vi kör ingen user state migration eller något sånt där, utan här är fullt blåsbar. Precis. Så, är det några features med? Är Office 2013 eller något sådär på den här? Vi har valt att lägga med Office 2010 och Lync 2010. Just av det skälet att om folk vill testa och känna så ska inte det bugga allt för mycket. Nej, precis. Men vi jobbar ihop med vår paketerarkollega att lägga upp Office 2013 preview i Service Point, förhoppningsvis under dagen. Precis. Du, jag glömde fråga dig, vad är klockan nu? Hon är 11.16. 11.16, så vi ligger bra till. Vi har i företagsnätet jävligt bra jobbat. Ja. Du, vi ska ta och kolla hur det ser ut på en PC där jag håller på att rulla på. Jajamän, vi går bort till Johan. Ja. Som de sanna tv-kockar vi har är, så står faktiskt Johan Lindberg här och har en liten PC framför sig som håller på att få Windows 8. Premiärinstallationen. Okej. Där faktiskt då, vad är det som har distribuerat ut den här? Det är det SSM? SSM 2007. Det är inte 2012 eller något sånt där främst. Nej, utan, tyvärr. Men det verkar ju funka, eller hur? Ja. Så bra, den är precis klar faktiskt. Ser jävligt bra ut, eller hur? Ska vi kolla? Går det att logga på, eller? Vågar man det? Vågar man. Ja. Har vi passordet? Absolut. Ja, precis. Ska vi släppa fram nästa tv-kock här? Thomas igen. Så här kan man göra alltså, om man har hyfsad koll på sin infrastruktur. Men tänk om vi hade haft riktigt fräsch infrastruktur. Mm. Hur mycket hade det inte rockat då, eller hur? Så där. Wow. Häftigt. Vad säger vi? Mission accomplished, eller hur? Mission accomplished. Tackar!